Bengan Jansson, Tina Ahlin som också nu är på väg att ta plats hos oss för att tala lite mer om detta. Det här är verkligen en sån här kärleksvisa i sommartid om förhoppningarna om den där famnen. Det är så bra. Vad roligt. Egentligen tycker jag att gitarrsolon är mycket bättre än dragspel. Men inte när du spelar, Bengan. Ja, tack ska du ha. Vi undrade just om du ville vara med. Eller inte. Det hade varit redan. Vi har gjort en midsommar här förut. Med din, vad ger er att liksom framföra de här riktigt klassiskt svenska visorna? Energi. Ja. Ja, verkligen. Det är så i dessa tider, fantastiskt fin poesi också. Sån målande, gripande... Det är igenkännande, även om inte alla kan texten, så känner man känner liksom atmosfären på något sätt i de här låtarna. Man kan första ordet i refrängen. Ja, sen brukar det bli bla bla bla. Blåan i månerna. Senaste tågvisan som ni framförde, den liksom fångar ju på något sätt alla förhoppningarna med den här midsommarfesten och kärlek och de famnen som man ska möta där i solen som aldrig går ner på något sätt. Hur kan ni spendera era midsommaraftnar? Är det i den andan eller? Ja, alltså, börjar du? Vi firar nästan alltid hemma hos oss, ute på Värmdö, i trädgården, med goda vänner. Och sitter sent och lagar gott. Och sjunger. Och sjunger väldigt mycket. Ja. Snapsvisa, antar jag. Det blir en och annan snapsvisa också. Ja. Är du ute? Du och Louise Ofsten har ju ett snapsvisa-experience-projekt. Ja, vi hade ju vår premiär med dig i höstas på Snapsakademin. Så håller ni på fortfarande? Ja, alltså, nu blev ju väldigt mycket inställt den här våren. Men alltid. Vi hade ju faktiskt bokat en hel del. The Snaps Experience, en musikalisk berusning. Har du hört Tovens version av Helan går? Den vill vi gärna höra. Tåget går, sjung hopp fadrallan lalla lej. Tåget går, sjung hopp fadrallan lej. Och den som inte tåget ser han heller inget brännvin mer. Vad tyst. Ja, förnuligt. Förnuligt. Ja, han heller inget brännvin mer. Nej, det gör han nog inte. Ja. Men, och du skulle ha turnerat väl? Ja, det skulle jag ha gjort. Absolut, ja. Men jag men allt har ju blivit inställt, så är det ju. Men jag jobbar, jag har en liten tjänst på kulturskolan i Leksand, en mycket fin kulturskola. Och så säger jag att jag knäcker extra, för jag jobbar som snickare på Leksands knäckebröd här också. Du är alltid rolig, Ja, men det, jag tycker det är sant dessutom. Nu tappade du din mikrofon. Men, du som möter ungdomen på kulturskolan och så vidare. Alltså, vi satt och pratade hemma om dragspel så där, och insåg att i vår familj så dog dragspelstonerna ut med svärfar Bosse. Okay. Men alltså, är det någonting som unga spelar idag? Ja, absolut. Det finns ett stort intresse idag. Inte bara bland kulturskolorna, men alltså, för akustiska instrument överhuvudtaget. Hör du det i popmusiken också, eller? Att det finns om det förekommer i popmusiken. Om det finns ett intresse liksom, att ändå föra in den här typen av toner. Ja, absolut. Jag tycker det är världens mest... Dragspel och munspel, det är världens mest kompetenta instrument. Man kan spela precis allting. Munspel, det är också... Alltså, det är besläktat. På gamla lite... bluesrock-tiden när folk spelade mycket munspel. Sångarna var uppe och vrålade lite grann. Så. Ja. Men nu är det också... Det väger ju inte lika mycket det här. Ja, men det är, coolt. Är det inte coolt igen nu med munspel? Ja, kanske. Jag vet faktiskt inte. Vad tror du? Det går i cyklar och allting. Det där. Men vad har hänt med er och kreativiteten just i den här coronakarantäntiden? Ja, alltså, i början av mars när allting försvann, då tror jag att luften gick ur oss ganska många musiker och artister i Sverige. Absolut. Vi blev nog ganska chockade, de flesta. Men sen så småningom så har man ju i alla fall man har ju hittat lite olika nya vägar och man försöker hitta lösningar också. Men vi skulle haft ett 5-årsjubileum på Skärgårdsturnén, den turnén som vi gör varje sommar, som vi hade jobbat med hela hösten, och det känns ju otroligt deppigt att ställa in. Så att nu tog vi beslut för några veckor sedan att nu kommer vi filma en reunion från skeppet med flera kompisar och kollegor som har varit med. Mm. Så det känns roligt att kunna göra någon slags alternativ coronakonsert, så att publiken kommer helt enkelt sitta i småbåtar på
på behörigt avstånd och vi spelar. Bra idé! Eller hur? Ja, man får slå av motorn. Jag tror att det är viktigt att alltså inte bara sätta sig ner och gnälla och tycka att livet är skitdåligt. Utan jag tror man måste sätta igång kreativiteten lite. I synnerhet i artist- och musikbranschen. Det är ju, men det gäller att få in lite kulor också. Mm. Ja. Det är problemet. Ja, det går inte bara att streama. Och det är klart att man kan streama. Ja, men vi har tagit båda mycket många lektioner den här våren. Ja. Jag har också haft mycket elever. Jag har haft vissa veckor med 70-80 elever. Och du jobbar ju med trädgård också. Jag fick hoppa in och vikariera, vilket var otroligt roligt, måste jag säga. Jätteskojigt. På vilket sätt då? Det var så underbart bara att möta en sån stridström av ungar. Alla olika sorter och olika åldrar. Och vad vill de med sin musik, de här unga som ni möter? Och det var en otrolig spännvidd. Det var allt ifrån liksom att lära glassbilens signatur till att spela Rachmaninov. Så att det var en väldig skillnad under de där veckorna. Rack 3 eller glassbilen. Ditt dragspel är ett klaviatur. Ja. Och så finns det de där med knappar. Ja, just det. Kan du dem också? Nej, jag har inte valt att spela knappspel, för jag tycker pianospel är mycket snyggare. Ja. Estetiskt snyggare? Ja, estetiskt snyggare. Ja. Nu skojade jag lite grann. Och jag kommer få halva musik-Sverige på mig. Jag vet det. Men det beror på att jag kan inte spela knappspel. Och sen har du blingat ditt... Ja, blingat. Det är lite Elvis lever över det där. Vet du? Om någon sitter här och tänker, nu ska jag sätta upp en klassisk visspellista på Spotify till kvällens eller till lunchen här nu. Vad måste finnas på den? Ola Adolfsson. Ja, det tycker jag. Ja. Absolut, Ola Adolfsson. Absolut. Många visor. Ja. Tob, Ola Adolfsson, Cornelis. Peter Lundblad. Och absolut, vår kära vän. Mm. Ja. Kanske en Ted på slutet där. Tack Peter för allt. Mm. Ted, ja, absolut. Ingen är med Nicke Strömstedt, det var ju tråkigt. Jo, men absolut. Niklas också, såklart. Nationalskalden, som Leif brukar säga. Hatten av tycker jag ska ligga där också. Vad kul att ni är här. Tack så mycket. Vi ska snacka dojer nu.